Skjut bara varningsskott. Vi tar den här levande. Tät formation. Säg inte att en mech inte inser att en öppen nödsignal från en skadad Decepticon kan vara en fälla. Jag ska tänka på det nästa gång. Nästa gång. Det snackas rätt frisk på Decepticon-radion om det du gjorde med stackars breakdown. Som en ex-con så borde jag absolut sprätta upp dig för det. Men en gammal bekant och hennes äckliga lilla människa förstörde mitt skepp och skrubbade mitt knä. Jag ska göra dem en gentjänst. I sinom tid. Du förstår, jag kommer ut och in där Konsi inte tar sig fram. Men jag lär mig fortfarande att hitta här. Är det bra för Mech? Jag låter er leva. Och eftersom ni är här för att ta en Transformer, eller hur? Så ska ni få det som blir kvar av RC. När jag har krossat henne. Tack för att du följde mig hem, Jack. Du är en gentleman. Ja, du får inte gasa upp dig innan läggdags. Mamma sover och vaknar så lätt. Och jag tror inte hon förstår att... Förstå vad då, Jack? Du bryter mot reglerna för fjärde gången nu. Mamma? Din chef har ringt och sagt att du har missat ett skift på jobbet. Och jag har fått ett mejl från din konsthistorielärare som påstår att du har somnat på lektionerna. Två ord, mamma. Konst och historia. Säg att ryktena inte stämmer. Du tävlar väl inte med motorcykeln? Nej, nej! Vänta lite. Var hör det ifrån? Det är en liten stad. Folk snackar. Och jag jobbar på akuten, Jack. Jag har sett vad som kan hända. Snälla, säg att du inte hänger med ett dåligt gäng. Va? Nej, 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 nej. Mina vänner är schyssta. De är väldigt schyssta. Jag lät dig ha motorcykeln eftersom du lovade att visa att du kunde hantera den. Men jag tror att du behöver tänka efter lite mer. Jag hör vad du säger. Ingen fara. Jag förstår vad du menar. Jag menar att vi får se om några veckor utan en distraherande motorcykel kan hjälpa. Men? Inga men. Från och med nu gäller bara skolan och jobbet. Och om du vill använda cykel får du trampa. Hör du vad jag säger, Jack? Om jag ser motorcykeln lämna garaget. Så, tvätta av dig nu och försök sova. Jag älskar dig. Jag kommer sakna dig, Jack. Lugn, Arcee. Jag ska besöka dig varje dag. Du, Jack. Jag kommer inte vara här. Att stå i ett garage i två veckor är inget för mig. Nej, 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 nej. Du hörde ju vad mamma sa. Du, det känns illa nog att ha ljugit för henne hela tiden. Men om du inte är här så tror hon att jag struntar i henne. Djupa andetag, Jack. Din mamma jobbar sena kvällar. Jag försöker vara tillbaka innan hon kommer hem. Men jag lovar inget.
Hej mamma. Jack, hoppas du inte tänker äta ute ikväll. Jag tog rast tidigt så jag kan laga lite nyttig mat till min son. Och organisk tofu. Super. Du, din bil slår en cykel. Jag är snart hemma. Hej då. Kom igen. Svara, svara. Archie, du är väl inte i garaget just nu? Det stämmer, Jack. Kan vi prata om det senare? Nej, mamma är på väg hem. Och om du inte skyndar dig hem så får jag aldrig någonsin gå ut igen. Och mamma kommer tvinga mig att sälja dig. Klarar du det, Bill? Ratchet, jag behöver en bro. Var är motorcykeln? Vad menar du? Det står ju där jag ställde den. Har du fått hjälp att smyga in den eller rullade du hit den? Okej, mamma. Vill du verkligen höra det här? Ja, håll i dig. Min motorcykel är en levande robotorganism från en avlägsen planet. Och en del av ett team som kämpar i ett krig på jorden. Och jag brukar hänga med hennes gäng efter skolan. Jack. Och det coolaste är att det här är inte hennes riktiga form. Hon är en jättestor robot som kan förvandlas till ett fordon. Det räcker, Jack. Det är okej, Archie. Visa upp dig. Hon är blyg. Archie, kom igen. Du kan komma fram. Inga fler lögner. Kom igen. Visa upp det nu då. Så, det dåliga gänget som du har hängt med är en science fiction-klubb. Jag måste till jobbet. Vi får prata mer när jag kommer hem. Tack för stödet, kompis. Skyll inte på mig. Du vet ju. Jag vet. Du finns inte. Ert skepps svarta låda skadades illa i explosionen, men vår mjukvara kunde rädda några bildrutor från säkerhetskameran. Det är han. Min Jack. Vår ansiktsigenkänningsalgoritm söker efter Jacks bild på nätet. Ett annat slags nät. Nu träffar vi rätt. Regeringens databas. Ett socialt nätverk. Allt som vi behöver veta om Jack Darby står här. 16 år gammal, Jasper, Nevada. Mamman heter June Darby. Sjuksköterska. Jag kanske är för hård mot Jack. Men han ljög. Och det enda sättet att lära honom är att jag... Har mamma kommit hem, Archie? Bilen är inte här. Vet inte. Jag transporterades hit. Förresten, du har ett paket där. Hallå, Jack. Silas. Vad är det? Vad är det som händer? Mech. Vet de var jag bor? Vi vet saker om din familj som inte ens du känner till. Till exempel, vet du var din mamma är? Vad har ni? Du ska veta att vi inte vill skada henne. Faktum är att vi helst vill låta er träffas så snart som möjligt. Jag vill att du och Archie följer koordinaterna som är inprogrammerade i kommunikatorn. Då kommer ni till den temporära bas vi har upprättat. Ratchet. Archie! Nämnde jag inte att kommunikatorn stör ut signalen och era hjärnor?
Alla avbrott i kommunikation eller försök att nå de andra autobotarna eller fru Darby, tja. Jag tänker inte ta ansvar för konsekvenserna. Om något händer med henne på grund av att jag känner er så... Jack, Mäcki är bara intresserad av mig. När de får det de vill ha så släpper de din mamma. Jag blir inte lugn av det du säger. Du är också min familj. Så, hur gör vi? Som vanligt. Mamma! Letar du efter June? Hon hänger här någonstans. Arachnid! Vad gör hon här? Hjälp dem. Jag ber. De är människor som du. Låt inte Arachnid! Några få människoliv är en låg kostnad för ett vetenskapligt mirakel som du. Arcy! Du och jag ska träffas i en rum senare. Jag lovar. Mina herrar! Jag har inte lärt mig allt om människorna, men en sak verkar tydlig, Jack. Ni verkar bry er om era familjer. Därför är den härligaste händ jag kan tänka mig att låta dig se på när jag sprättar upp din kära familj. Om du skadar min mamma så... Du vet väl hur mycket jag gillar sport, inte sant? Så jag ska ge dig möjlighet att rädda din mamma. Jag har lagt henne i närheten. Om du kan rädda henne innan klockan slår 12, så låter jag er båda två gå. Vad sägs? Om jag inte kan? Vad tror du? Snälla, låt det inte göra så här. Du kan släppa oss. Vi ska inte berätta för någon. Det är nog. Ja, Jack. Skärp dig lite nu. 6 minuter. Mamma! Mamma! Jag vet att jag lovade vår spindelbotta att få börja med dig. Men någonting säger mig att hon tänker utnyttja vår gemensamma sak till sin egen fördel. Silas, vi kan ju inte transportera dem just nu. Vi får väl skära och springa. Öppna henne nu. Och hur fast är den här sörjan? Ingen fara, mamma. Jag ska hjälpa dig. Jack, lever robotarna? Jag klarade din deadline! Nej, tyvärr, Jack. Du skulle inte hitta din mamma före midnatt. Du skulle ju rädda henne. Och tiden är ute. Nu. Sätt dig ner och ta det lugnt och njut av skräckupplevelsen. Sätt igång, mina herrar. Var inte rädda för att ha sönder något. Vet du vad, Jack? Hon är ju din mamma. Så varför ska bara jag ha roligt? Du får välja mellan plågsamt
Eller rent outhärdligt. Nej! Nej! Din mamma vill veta, Jack. Låt henne inte dingla där. Ditt monster! Sluta med det här! Vi har bara tid att ta en del. Gå direkt på hjärtat. Låt henne fly. Hur den slutar så blir bytet vårt. Du, Jack, om du inte bestämmer dig så antar jag att jag får hjälpa dig. Mamma, förlåt mig. Nej! Jack, din motorcykel. Jag kan förklara, mamma. Vänta, det har jag redan gjort. Mech tappade breakdown. Hur skulle de kunna hålla dig kvar? Vänta, June. Sikta på den långbenta. Hur kunde de hitta oss? Du kan släppa oss. Vi ska inte berätta för någon. Tack för att du kom, Agent Fowler. Hade jag vetat att det fanns kons här hade jag tagit med mig Prime. Det kanske hade varit för mycket för min mamma att hantera. Och det är så det går till. Genialt. Fru Darby. Jag är specialagent William Fowler. Det är dags att du får veta. De här senaste månaderna har Jack jobbat för mig på byrån. Agent Fowler, mamma går inte på det.
Det har han rätt i. Agent Fowler? Får jag gissa? Utan ett spår? Ja. Och hon är alltså din... Motorcykel, väktare, autobot, vän. Jag heter RC. Tack, RC. Jag tror att det är dags för åkturen som jag lovat dig. Mamma, det här är min science fiction-klubb.